Hej, välkommen till ett nytt avsnitt med mig, Lennart Mattikainen, och programmet heter Personligt. Jag ska ställa en liten sån här coachande fråga, lite humoristisk här i början. Varför slickar sig hundar på pungen? Svaret är att de kan. Och det här kan man härleda till varför har ungdomsrånen och dominanskriminaliteten, där man till och med urinerar sina offer i munnen medan man filmar, ökat så mycket. En svensk fientlighet kan konstateras, media tvingas rapportera mer och mer om det här. Och jag känner att det är ett viktigt samtalsämne att ta upp var det kommer ifrån och vad det handlar om egentligen i förorterna och även i stadsmiljöer idag. Därför så har jag bjudit in Petrit Latifi. Välkommen! Tack så mycket. Tack. Glad att du ville ta dig ända hit upp till Stockholm från dina hoods där nere i söder. Precis. Jag startade 8:30 på morgonen och körde en 4,5 timmar. Men det är så pass viktigt tema och jag är glad att få vara med. Så. Kul. Om du skulle få intra lite för tittarna i lite korthet, så här, vem är du? Jag heter Petrit Latifi då. Jag är 27 år gammal och är från Borås. Jag är uppvuxen då så på en no-go-zon då, som det så lustigt heter. Det är alltså en särskilt utsatt zon. Och jag har då sett mycket av de här mångkulturella områdena och lite hur de här segregerade förorterna havererar långsamt. Va? Och jag är idag debattör och krönikör och skriver om utanförskap och mångkulturella områden. Och jag tror att det är viktigt att lyfta fram de här sakerna som mainstream media aktivt undviker. Just det. Du är ett nytt namn för mig, för jag blev tipsad om dig och sen så såg jag att du har ju skrivit krönikor nu i Goda samhället bland annat. Och jag blev inspirerad och tänkte den här killen måste jag träffa, och speciellt i och med att du är ung också. Skillnad från oss gamlingar som håller på och ryar på barrikaderna. Men du har ju också en intressant, för dina föräldrar flydde i princip ner från Balkanområden, ner från Kosovo, och du föddes här året efter, var det 92 som dina föräldrar kom hit. Men varför flydde dina föräldrar? Vad var det som gjorde, om vi ger lite så här historisk lärdom till våra tittare? Ja, mina föräldrar flydde forna Jugoslavien, som var en kommunistisk mångkulturell federation. Den bestod av republiker och autonomier. Och under en lång tid så fungerade forna Jugoslavien ganska bra. Människor kom överens och man hade lämnat sina olikheter åt sidorna. Marshal Tito var ju väldigt duktig på att liksom tillgodose de här olika multietniska folkgruppernas behov. Men efter att Tito dog så lämnades ett vakuum. Och då krävde de här olika grupperna att deras egna representanter skulle få styra, va? Och man krävde självständighet då. Och det här skapade då ett politiskt kaos. Det riktades repressalier mot de här olika grupperna från Belgrad då. Människor säckades och blev allvarligt skadade och fängslades. Och det här fortsatte lite som en löpeld, va? Spred sig liksom runt genom hela Balkanområdet då. Och det höll på så här ett bra tag. De första protesterna för självständighet började faktiskt i Kosovo 81. Okay. Och det här möttes ju då med liksom hårt motstånd från regimen då. Och i slutet på 80-talet så blev det så allvarligt i Kosovo att de flesta albaner säckades från myndigheter och från olika verksamheter. Så vi fick ett socialt haveri. Va? Människor var fattiga och arga. Just det. Och kravallpolis slog ner
eventuella protester. Människor greps, förgiftades, kidnappades och vissa mördades då. Så mina föräldrar insåg att det kommer nog inte bli bättre, utan snarare sämre. Just det. Så de valde att fly då. De flydde först till Tyskland och sedan till Sverige, där de sedan fick asyl då. Ja. Hur mycket människor var det som gav upp och flydde? Vet du det? Ja, från hela Balkan så tror jag nog att i alla fall ett par 100 000. Ja. Som sökte sig ut därifrån. Ja. Många kanske tog samma vägar som dina föräldrar upp i Ja, Europa. absolut. Ja. De här bussarna då var ju fulla liksom, som åkte till Europa, och många flög ju också tvärs över Atlanten till USA och Kanada. Men många hamnade också i Tyskland framförallt, och Schweiz och Just det. men även Sverige då framförallt. Och när dina föräldrar då landade i Sverige, var precis hamnade de någonstans? De hamnade först i Trollhättan. Och sedan sökte de sig ner till Borås, för Borås växte väldigt mycket på den tiden då. Och de hamnade på en förort, och på den tiden visste man ju inte bättre. Jag menar, man tog det man fick liksom. På den tiden var ju systemet funktionerande. Det fungerade betydligt bättre. Va? Människor fick ju pengar och liksom det ställdes ju krav, men det var fortfarande ganska naivt så att säga. Ja, just det. Men hur alltså med lägenheter och arbete och så, hur såg processen ut? För att det var ju bara ett år efter att de kom hit som du sen kom till världen också. Men vad var det som du växte upp i? Ja, jag växte upp i en förort, eller en segregerad förort som då kallas för Norrby i Borås då. Där samlades liksom människor från alla världens hörn faktiskt. Och människor fick ju sina bidrag och de fick ju sina bostäder. Det fanns ju bostäder framförallt på den tiden, och det ledde eventuellt till att människor hade det ganska bra på förorten. Ja. Det var tryggt så att säga, i ordets sanna bemärkelse. Och Socialdemokraterna var ju väldigt snabba med att fånga upp de här människorna då, med generösa bidragssystem och så. Men allt eftersom så började oroligheter, kan vi kalla det, visa sig. Det liksom fanns anspänningar mellan olika grupperingar i och med att det kom ju fler och fler till de här områdena, eftersom man sökte sig gärna till sina landsmän. Va? Just det. Och integrationen blev egentligen successivt sämre på något sätt. Man försökte ju med SFI och sånt, va? Och ställa krav, men i och med att man ändå fick sina bidrag i slutändan så kvittade det vad man gjorde egentligen. Ja. Man var väldigt pragmatisk på det sättet. Det viktigaste var att man fick sina pengar. Just det. Men kunde du se de här olika grupperingarna som bildades? Alltså man sökte närhet hos sina landsmän och sin kultur kanske. Fanns det några vissa grupperingar som hade mer stridigheter med varandra än andra? Absolut. Ja. De inomeuropeiska familjerna bråkade inte alls. Det var jag minns i alla fall där på Norrby, utan de kom ganska bra överens. Va? Balkanmigranterna insåg att de var tvungna att väldigt snabbt släppa det förflutna. Va? Och det var ju fortfarande väldigt känsligt. Va? I och med Srebrenica-massakern 95 och kriget i Kosovo 98-99. Va? Och det här var ju en tid där när vi ändå levde där då, och liksom, det kom ju fler flyktingar och man sände i tv och radio och man fick se liksom folkmord och massgravar och sånt, och människor som blev ihjälskjutna. Men de skötte det ganska snyggt, va? För att man var väldigt, ska vi säga, individuell på något sätt. Just det. Man skötte sitt. Men detsamma kunde man inte säga om de här utomeuropeiska klanfamiljerna. Va? Det fanns ju klaner i Balkan också, men det var mer
Det var mer en tradition än vad det var liksom en stabil basis att stå på. Ja. Så Balkanmigranterna lyckades ändå relativt bra med integrationen, men de utomeuropeiska klanorienterade familjerna, de hamnade i bråk med varandra. Va? Just det. Det kunde vara allting ifrån jag vet inte, olika fejder om territorium och liksom barn som bråkade, och sen så involverades hela familjer och klaner. Va? Det var stora familjer som gick runt liksom på gräsmattor i tofflor och gapade och tjafsade, och vandalisering började ske, och polisen fick ju större utmaningar med de här människorna då. Just det. Men när du växte upp i det här och såg allt det här, hur påverkade det dig? Vem blev du mitt i det här? Ja, jag valde ju att ta ett avstånd från mycket av det här, eftersom jag upptäckte väldigt snabbt att den här typen av samhällen, mångkulturella, klanorienterade samhällen, att de är väldigt labila. Va? För att det fanns väldigt mycket likheter med forna Jugoslavien på något sätt, rent strukturellt då. Det var liksom olika grupperingar, man så att säga hade sina hus då, och man hade sina gator. Man talade helt olika språk, och man talade dålig svenska. Vi kommer komma in lite på det. Men jag upptäckte och insåg framförallt att det är väldigt otryggt i de här områdena. Och det var inte alls så som man hade målat upp det på något sätt. Socialdemokraterna pratade ju ständigt om trygghet. Va? Det vill säga när de inte var där då, utan när de bodde i sina villaområden. Etniskt svenska områden då. Så att jag tyckte det fanns en diskrepans mellan förorten och verkligheten. Låt säga så då. Ja. Och jag hade ju också som tur då en familj som ändå höll ihop trots omständigheterna, och valde att ta ett kliv bort från förorten totalt. Man kan säga att jag byggde med en egen mur. Jag var liksom utanförskapet, kan man säga så. Och jag kunde då passivt se på alla de här sakerna, bilbränder och droger och vandalisering och segregationen som bara blev värre och värre. Va? Just det. Men hur var det i skolan då? Jag menar, var mångkulturen en del i skolan? Var det konflikter eller styrde lärarna bra? Eller hur upplevde skolmiljön de åren? Skolan var katastrof, för att liksom ändå uttrycka det milt. Va? Det var mycket bråk mellan killar som delade ursprung då. Så de kanske var från olika klaner och de kom inte överens. Det var generellt bråk mellan elever som kom från olika länder, där man kanske då i hemlandet hade nyligen flytt en konflikt. Och sedan fanns det ju även ett generellt haveri i skolan där lärarna, de flesta svenskar, eller egentligen allihop då, framförallt på Sälaskolan då, som var en av Borås värsta skolor under den tiden jag växte upp då. De visste inte riktigt hur de skulle tackla den här mångkulturen då. De hade fått instruktioner att det är viktigt att ta vara på varje elevs behov. Men på den tiden så fanns det fortfarande ett sunt förnuft, va? Bland vissa lärare som försökte liksom lära oss att det är viktigt att liksom integreras och det är viktigt med det svenska språket och så. Men det struntade eleverna fullständigt i. Och på detta hade vi även då det tidiga spår av en svenskfientlighet då. Ja, just det. Hur uttryckte den sig? Vad var det du såg och minns därifrån, just vad det handlar om det epitetet? Ja, jag skulle vilja säga det att svenskfientligheten började egentligen redan på förorten. För de få svenska familjer som fanns kvar då kände sig utanför, och det fanns en generellt accepterad föreställning att svenskar på grund av en bristande nationalism, ironiskt, mycket.
att de då är ett svagt folk. Just det. Och att därmed är även språket svagt och inte värt att lära sig då. Trots allting som Sverige hade gjort för de här människorna och gör för dem än idag 30 år senare, va? 40 år senare till och med. De svenska elever som kände sig utanför, eller de svenska familjerna som då kände sig pressade, och jag skulle inte säga att man aktivt jagade svenskar så, men det fanns ju, de kände sig inte hemma längre. Va? För områden och gator som en gång hade varit bebodda av svenska familjer hade då successivt ersatts av invandrarfamiljer. Just det. Och valde de här svenska familjerna en efter en att flytta därifrån, eller stannade de kvar och stod ut, eller vad såg det? Jag skulle säga att många valde att flytta, va? För de kände sig väldigt otrygga, eftersom det brann ju en del på förorten. Det var vissa klanorienterade familjer där kvinnorna i huset kanske inte riktigt förstod hur spisen fungerade. Det var något fall där någon hade hängt våta kläder i ett klädskåp med en lampa på, så det började brinna då. Och det här skedde ofta liksom. Utöver då generell nedskräpning och från de här ungdomarna då som var oroliga, även rasism då. Just det. Man använde olika epitet som svenne och lite fulare ord som jag kanske inte kan. Ja, flickorna, svenska tjejerna fick väl höra det här med H-ordet efter svenne då också. Ja, absolut. Jag skulle inte nödvändigtvis säga att man aktivt lärde sina barn i förorten att förakta svenskar. Men det var samtidigt så att det kom implicit i och med den kultur man hade. Va? Eftersom man hade fostrats med maskulinitet och traditionella könsnormer och nationalism framförallt. Och tribalism, alltså klankultur. Då. Så när man kom ut i liksom det svenska samhället och upptäckte att inte något av de här sakerna fanns där, då kände man liksom framförallt en diskrepans och identitetsproblem då, som började växa. Då. Just det. Och i skolan så manifesterades det här framförallt genom att man då kollektivt och öppet diskriminerade svenska elever för att de var blonda eller blåögda och så. Just det. Eftersom man mötte naturligtvis aldrig någon motstånd i det, utan det var ju, svensken är duktig på att backa och smyga undan så, på tal om att man gör det för att man kan. Ja, men framförallt så hade man också fostrats på det sättet att man har fått lära sig att om man använder våld så då är man svag, och den som vänder andra kinden till är ju den starke då. Och det låter nobelt och väldigt fint och sådär, men det saknar då kontakt med verkligheten. Den här typen av pacifistiska föreställningar. Eftersom många av de här oroliga, segregerade ungdomarna, de köpte ju inte det här. Va? Så kände de för att använda våld eller trakasserier, eller sexuella trakasserier för den delen mot svenska tjejer, så gjorde de det. Och gjorde man motstånd så var man rasist. Just det. Nej, men jag håller ju med dig, och jag har ju ungefär samma upplevelse som du i det här. Jag har ju bott på orter som ganska snabbt har tagits över av den så kallade mångkulturen. Jag har sett svenskar fly därifrån. Och just att man har låtit det driva så långt. På 90-talet så fanns det någon sån här rolig humorserie som heter Svensson i Vivalla i Örebro. Och där var det ju bara svennar som bodde i radhus. Och kul och tryggt och skönt. Va? Vivalla idag är styrt av helt andra kulturer än den svenska trevliga Svensson-kulturen. Och man har ju gjort det här experimentet genom att det är ort på ort som har liksom gjort samma koncept. Och jag bara tänker på Einsteins galenskapsteori, just att man gör på samma sätt om och om igen och förväntar sig ett resultat. Va? Nu kommer det lyckas i den här orten. Nej, shit, det gick inte. Nej, precis. Och jag tror ju att det har att göra med att man inte vill göra det på ett annat sätt. Va? Eftersom det finns väldigt stora intressen från våra etablerade partier att låta de här grupperingarna formas, för att
de utgör en stabil röstbasis. Ja, såklart. Framförallt för Socialdemokraterna då. Så på ett sätt så upptäckte jag väldigt fort egentligen att en del av problemet har att göra med att man inte ställer krav. Vilket kanske kan låta givet, men jag vill minnas att en del passionerade socialdemokrater, de ville ju ställa krav. Men man upptäckte att om man ställde krav så fick man ju välintegrerade nysvenskar som inte nödvändigtvis röstade på Socialdemokraterna. Utan de gick ju över till Moderaterna och Miljöpartiet. Så att jag tror att man valde att inte göra någonting alls. Va? Men du är ju ung fortfarande. Men hur unga år var det, för att du sa att du var en betraktare, du ställde dig utanför, du var ett vittne till det här. Jajamän. När började dina tankegångar om liksom det här med politik och om de gör så blir det här resultatet, när började de komma ungefär? Alltså jag började ganska tidigt med det, redan när jag var 15 faktiskt, när det var liksom som värst så att säga. Men jag hade ju inte en terminologi eller liksom ett ordförråd som var stort eller relevant nog för att kunna sätta ihop det här pusslet. Va? Jag trodde ju liksom att det finns utsatta områden och sen finns det svenska områden. Då. Det fanns bara två typer av världar, eller två världar liksom. Men med de få vänner jag hade på förorten som var lika mig då i den här bemärkelsen, vi såg ju på medan liksom haveriet fortsatte och det var droger och började liksom rånas hej vilt. Och vi insåg att det fanns en väldigt, väldigt mörk agenda med det som pågick. Först trodde vi väl liksom att det bara var svenskar som var rasister och att det var det enda. Va? Vi köpte ju den här agendan på något sätt. För det fanns ju liksom ingen annan uppfattning så att säga. Men allt eftersom, när man började träffa människor liksom utanför förorten då, så insåg man att det är inte alltid så enkelt. Och att det finns fler faktorer som man måste ta hänsyn till. Men jag var ju väldigt kritisk till förorten generellt sett. Alltså jag tyckte ju att de här människorna inte visade tacksamhet. Va? Utan de fick ju allting serverat på ett silverfat. Men valde ändå på något sätt att hamna i utanförskap. Och man fostrade inte sina barn liksom med rätt värderingar då så att säga. Utan man lät barnen löpa amok. Men blev du någon gång attackerad eller råkade ut för något ont av de här kriminella gängen som växte? Nej, det kan jag inte riktigt säga så. Utöver mindre bråk där man blev indragen av helt slumpmässiga faktorer på skolan så kan jag inte minnas att jag råkade ut för något så. Egentligen fanns det hela tiden liksom en otrygghet i skolan så framförallt. Man var ju tvungen att tänka på vad man sa och vem man sa saker till och så. Det fanns ju en väldigt tydlig liksom, hierarki som man hade liksom tagit med sig. Och då pratar vi inte bara generellt sett killhierarkier så, utan vi pratar liksom etniska hierarkier så. Och nationella sådana. Såklart. Men i och med att jag utgjorde då ett vittne som liksom stod på min borg och såg ut över horisonten som hade liksom lysts upp av de här bilbränderna och bränder generellt sett. Det var väldigt mycket bränder, vill jag minnas. Och det enda man minns var liksom starka blåljus från både polis och brandkår. Så jag lyckades ändå komma undan, vill jag säga. Men hade det att göra med att du kanske att man inriktade det här på etnisk svenskar som du ändå liksom kom från Kosovo och också var invandrare, att du ändå fick vara lite mer i fred än kanske en råsvenne på skolan, eller? Ja, visserligen. Det kan jag nog säga faktiskt. Att, i och med att jag då ändå har invandrarbakgrund och
jag var så att säga skyddad av min klan då, som det så, om man ska använda den termen liksom. Men absolut, det fanns ju en föreställning att man kanske inte ska bråka med andra elever som har invandrarbakgrund, för då kanske familjen blir inblandad och så. Och det skedde ju ändå va, mellan olika personer som utmanade varandras maktpositioner då. Men jag var ju mer en konstnär va. Ja. Jag var ju känd som konstnären på Norrby då, för att jag tyckte om att måla, och det gjorde jag då. Ett sätt för att bearbeta de här sakerna då. Ja. Så att jag liksom utmanade aldrig någon. Nej. Men för att gå tillbaka till det med de här svenska killarna då. Ja, alltså jag var ju ändå så att säga street smart och skötte mitt va. Och jag tände inte på gränserna så. Men de svenska killarna, de hade ju liksom inte den sortens medvetenhet va. Utan de trodde ju att de gick i en vanlig svensk skola, och där liksom började man bråka så hade båda gjort fel liksom. Och läraren skulle lösa det då. Och båda skulle skämmas lite grann. Men de här killarna, de körde ju över, de här förortskillarna då, de körde ju helt över den här lite halvt naiva inställningen. För att de kom ju från sådana miljöer där man hela tiden utmanade varandra. Man satte varandra på plats. Va? Ja. Det var ju bråk hela tiden. Ja. Det var ju ett stort gäng va, med killar som hela tiden då mätte varandras impulser. Ja. Framförallt i fotbollen då. Det var det som enade de här killarna. Men Zlatan-syndromet som jag kallar det. Drömmen om att man kan bli en framgångsrik multimiljonär till fotbollsspelare. Den gick ju liksom inte i uppfyllelse så, och många slutade då. Ja. Det var ytterst två människor som gick vidare med det. Men tog ni er ut från den här förorten sen? Eller är din familj kvar där? Min familj, de äger ju en bostadsrätt där då, på de lite lugnare gatorna. Det är mycket inom europeiska invandrare som har liksom köpt sig en bostadsrätt då. Och så finns det även många svenska och finska pensionärer som så att säga har byggt upp egna gateway communities. Okay. Det var en gräsmatta där som så att säga delade då förorten från fina bostadsrättshus med fina glasbalkonger då. Och då var det en privatperson som valde att köpa upp hela gräsmattan där och sätta upp galler då för att hålla ute liksom förorten. Ja. Lyckas de? Ja, det gör de. Ja. Det gör de. Och för mig var det så... Jag kommer ihåg när det inte fanns galler där, och då sprang det omkring ungdomar och kastade kastanjer på de här glasbalkongerna för att jävlas då, så att säga. Och det här fick man ju nog av, för att de här svenskarna och de här finska borna där, de hade ju ingen dialog med de här ungdomarnas föräldrar. Det var ju liksom två helt egna världar. Va? Ja. Så att man svarade med passivitet och man hoppades bara att det skulle lösa sig, men det gjorde det ju inte. Va? Så att en person valde ju då att köpa upp hela gräsmattan. Och bygga stängsel. Bygga stängsel och plantera buskar då, så att man inte skulle kunna se utanför då, så att säga. Men är inte det lite så här hellre fly än illa fäkta syndromet? Eller är det helt enkelt logik att det går inte att kommunicera med de här? Det är bättre att vi stänger porten. Ja, absolut. Man reagerade ju väldigt svenskt. Alltså att man är konflikträdd och tar inte den fighten. Men man har också lärt sig att om man tar den fighten, då kommer det aldrig sluta. Va? Ja. För att de här ungdomarna, de var inte intresserade av sådana, sådana normer, om man säger att man liksom, om en svensk krävde att de här ungdomarna inte skulle kasta kastanjer. Ja.
så var det helt oväsentligt. Va? Just det. Utan man gjorde som man ville och det var kul att reta svenskarna. Ja, alltså. just det. Men man vågade också inte heller då på grund av eventuella repressalier. Ja. Jag skulle inte säga att det hände så mycket, men det fanns ju ändå en rädsla som var befogad. Just det. Ja. För det kunde ske saker. Just det. Och genom att ni ändå har växt upp där och ni har sett hur stridigheter och hur man skyddar varandra och strider mellan klaner. Och jag vet ju också, i och med att jag jobbar med förortskillarna sedan 80-talet, att man hämnas om det händer någonting. Vi hade ju själva, när vi jobbade på krogarna, så var det så att vi puttade till en, så var det hämta brorsan och kusinerna, sen kom de 20 stycken. Och jag menar, det är ju en relevant rädsla att okej, är det så att vi slår tillbaka på de här ungarna så har vi kanske 10 fall tillbaka senare. Jajamän. Ja. Men om man då, du började bli medveten när du var 15 och sådär, men du är först nu på senare tid, jag noterar, men när var det du kände så här, men nu måste jag bli en röst av det här? Ja, alltså jag började lite smått när jag var 25 då. Och hade lite försiktigt skrapat ihop ett föreläsningsprogram då. Där jag liksom tog upp lite punkter som jag uppfattade som relevanta till när man diskuterade utanförskap då. Det vill säga ingenting av det som dagens kriminologer och mainstream media diskuterar, utan helt andra saker. Ja. Och det var ju framförallt då det här klansamhället, bristande integrationsplikt, kolossal invandringspolitik som saknar liksom all kontakt med verkligheten. Ja. Svenskfientlighet, Socialdemokraternas dilemma. Där man då på något sätt betingade invandrare till livslånga utanförskap. Va? För att då göra de här till lojala väljare då. Med bidragssystem och jag tyckte det var så bisarrt att se människor som hade bott i Sverige i 30 år och inte arbetat en enda dag. Va? Ja. Eftersom man drog sig för att arbeta. Ja. Det var ju så tjusigt att få bidrag och liksom det bara fungerade. Va? Ja. Och sen så var det ju en annan sak, och det var ju språket va? Som var helt obefintligt. Människor kunde inte tala svenska trots att de hade bott här då i 20-30 år. Och det här smittade av sig på barnen också. Som då fick en trasig svenska, även känns som förortssvenska då. Ja. Men jag började föreläsa lite lätt då för föreningar och psykiatriska mottagningar, partier, politiska partier då. Och jag fick ju väldigt förstående men också väldigt oroliga blickar. Va? Ja. För att jag på något sätt så det var lite för bra för att vara sant. Ja. Här kommer en kille från en förort som föreläser mot förortens intressen på något sätt. Va? Och det var ju sådär, det var rätt nytt på ett sätt och man lyssnade väldigt ihärdigt gjorde man när jag höll föredrag om det här då. Men det var också många som hade liksom ett motstånd mot det här. Va? För att de förstod det som att mitt föreläsningsmaterial det så att säga var i samstämmighet med liksom den nya folkrörelsen som vi har i Sverige idag. Den konservativa folkrörelsen då, som vill ställa krav. Liksom. Men man kunde liksom inte kalla mig för rasist. Va? För det är väl lite ett immunförsvar man har då. Om man har invandrarbakgrund så är det inte helt lätt att klistra på såna här epitet. Va? Men har du någonsin blivit kallad för husblatte? För det är ju det epitetet man har använt mot Hanif Bali för andra till exempel som försöker vara lite mer strikta. Har du fått höra det epitetet någon gång? Absolut. Ja. Fått höra den, en annan variant av den. Svenne wannabe. Den är fin. Den är fin. Den fick jag ju framförallt höra från killarna på förorten då. För att jag upptäckte någonstans att mitt
avstånd från det här utanförskapet gjorde att jag också kunde medvetandegöra språket. Va? Just det. Och jag menar, jag bröt ju precis som alla andra. Du testade den. Du testade den pucken och körde lite så, va? Ja, lite så det kan man säga. Ja. Och det var ju framförallt för att man träffade ju aldrig svenskar i den bemärkelsen. Utan man träffade bara andra som bröt på samma sätt. Och de här etnolekterna då, vilket är alltså talspråk då, knutna till etniska grupper, de formade en väldigt, väldigt liksom stor orkester av olika dialekter som var allt annat än bra i den bemärkelsen. Nu försöker man ju från mainstream media glorifiera och romantisera det här. Då. Det är massa lingvistiker och språksociologer som säger att det är viktigt med inkluderande av olika dialekter då. Men dialekt är ju en regionalt avgränsad variation. Va? En etnolekt är ju snarare ett talspråk som är knutet till en persons etniska bakgrund. Va? Det är inte riktigt samma sak. Nej, det är ju inte det. Och man försöker säga att den här gettosvenskan då är viktig för språket. Men det är väldigt svårt att hitta någon motivation till varför. För du testade ju den och sen så kom du på att det kanske inte var en framgångsrik väg att vandra. Nej, vad var det som fick dig att liksom komma på den tanken? Men jag skämdes ju. Jag tyckte inte det var snyggt att bryta på det där väldigt, vad ska man säga? Det var ju egentligen en ful variant av svenskan, va? En väldigt segregerad variant av språket. Och det här öppnar ju upp egentligen för nya frågor, för jag menar, detsamma var det ju med de finska invandrarna. De bröt ju som de gjorde, det var ju svårt att få jobb. Va? Och då kan man ju fråga då, hur långt kan man gå liksom? Vilka dialekter får man ha? Va? Men jag tyckte ju någonstans att om man bor i Sverige så ska man ju naturligtvis tala rent svenska. Och det här gäller ju egentligen enbart de som är födda här. Alltså, är man född i Sverige så är det ju givet att man lär sig att tala rent svenska. Och det är inte bara liksom någon slags floskel i den bemärkelsen, utan det är ju liksom ett väldigt viktigt fenomen, därför att någonstans så vilar ju ens framtid på språket man talar. Jag menar, det var ju väldigt svårt att få jobb, framförallt om man bröt på det sättet. Men jag vet ju på 80-talet redan så mötte jag alltså etniskt svenska killar som växte upp i Tensta, Rinkeby, och när de kom till krogarna så hade de ju sina invandrarvänner och de snackade så här. Och man visste, han hette Thomas Svensson, den här killen, och vi häcklade ju dem. Men jag förstod ju samtidigt att de började redan då bli en minoritet, och för att vara accepterad i gänget så var man tvungen att anta den här språkklangen. Då. Jo, men precis. Jag menar, det finns ju svenska rapartister och även en och annan svensk då som bor i de här områdena och har anammat det här språket. Va? För att talar man ren svenska så reagerar omgivningen ganska, inte illsint, men man reagerar, gör man. Man tycker att det där hör inte hemma på förorten, utan här talar vi den här dialekten. För att någonstans har man associerat ren svenska till en klassfråga. Ja, exakt. Så då, om man talar ren svenska, då är man lite bättre än alla andra. Då, just det. Så att jag fick ju höra Svenne Wannabe och massa andra saker. Och det gjorde inte mig så mycket, va? För att för mig var det självklart att man skulle tala ren svenska. Va? Just det. Men stoltheten var för stor i den här förorten, och man fortsatte med det. Och än idag kan man träffa på vuxna människor som bryter på det sättet. För att nu är det ju så pass normaliserat ändå, va? Och man vågar liksom inte påpeka det. Okej, du bryter. Man säger inte så liksom, för att man är rädd för vad det kan liksom väcka. Va? Men alltså, någonstans så börjar ju integrationen med språket. Och jag är ju en språkfantast. Jag talar 3 språk. Va? Så att jag tycker språk är en väldigt viktig tillgång. Det är viktigt att vara polyglott. Alltså,
flerspråkig om man kan. Ja. Men om man inte får lära sig ren svenska, jag menar det sabbar så mycket va? Det gör ju det, och jag tror att Sverige är ju ett av de kanske det enda landet i världen där man inte ställer några språkkrav. Du och jag skulle ju kunna åka till Iran och försöka söka arbete, vi skulle inte få några jobb och inte lära oss språket. Så att det är ju någonstans har ju det här sabbats redan från början. Ja. Så. Men om vi flyttar dig ända fram till nutid. Jag menar, du har haft föreläsningar, då blir det ett par års tid som du har haft föreläsningar och du har varit ute och pratat om de här sakerna. Men om du tittar på Sverige exakt nu, alltså, vad är det du ser? Jag ser att utanförskapet har expanderat, det har muterats och det har intensifierats. Då. Vi ser ju nu även i skolan att etniskt svenska ungdomar då bryter, så medvetet. Och det är en national tragedi utan dess like. För det kan låta så väldigt trivialt att prata, men det är väl bara en dialekt. Va? Så, det låter så enkelt. Va? Men bakom den här enkla föreställningen så vilar det väldigt mycket potentiellt misslyckande. Va? Liksom, men framförallt så ser man att det liksom haveriet, utanförskapet och mångkulturen har på något sätt fått övertaget om det svenska skolväsendet. Just det. Det finns ju liksom väldigt många risker med det här, till exempel att det svenska språket försvinner. Det blir kanske en klassfråga. Sen är det ju så, sen utmanas ju den här föreställningen av många andra generationens invandrare som väljer att studera på universitet och så, och högskolor. Och, som kanske ändå har det här sunda förnuftet och känner att nej, men det är viktigt att kunna ren svenska. Så man tvättar bort den här brytningen man har då. Och det har jag ju sett själv när jag har studerat på högskolor då, att många talar ren svenska, eller försöker. Va? Men det är också väldigt många som inte gör det. Och så när det gäller andra generationens invandrare som bryter, så ska man komma ihåg att de har aldrig riktigt fått höra det svenska språket liksom i tillvaron. Så. Att de har möjligen växt upp i ett invandrartätt område. Då. Men när man ser svenska ungdomar, alltså etniskt svenska ungdomar bryta frivilligt, då är vi inne på en helt ny sfär. Va? Så att, för då har man i princip kapitulerat och sagt att det är det här språket som gäller nu. Va? Ja, och jag menar, när jag hör krönikörer och twittrare säga att det här är nya normaliserade Sverige på många olika sätt, att det kanske inte var bättre förr utan vi får acceptera utvecklingen. Men jag ser ju bara en avveckling och vi går tillbaka och tittar lite på hur otryggheten växer. Jag pratade med en företagare igår i Lund som beskrev hur klanerna medvetet tar över företag och restauranger och allt annat genom att hota bort de svenska eller kanske de andra ägarna för att sen kunna ta över de här. För att ingen står ut att vara i områdena, så att det sprider sig väldigt på en kriminell väg. Och jag vet ju på 70- och 80-talet när maffian körde väldigt mycket, den jugoslaviska maffian körde utpressning mot restauranger, beskyddarverksamhet. Men då var det inte för att ta över själva restaurangen utan för att tjäna pengar. Men nu gör man det all in. Nu tar vi över hela verksamheten. Och det här är bland annat Hans Jensevik som forskat mycket på det här, hur det går till. Och jag fick en stark insikt igår när jag pratade med en företagare som fått sitt företag övertaget genom att han hotade bort hans anställda också. Och nu är det övertaget av enklaver. Och polisen och myndigheter gör ingenting. Men vad ser du framåt i farans riktning om man säger att vi låter det här bara galoppera på? För att jag menar, det har inte varit något lyckade resultat så här långt och återigen Einsteins galenskapsteori borgar för att det inte kommer att bli det heller om vi gör på samma sätt. Men om man vänder på trenden och säger så här att om du skulle få styret här, och vilka åtgärder skulle man behöva sätta in för att på något vis börja vända den här trenden? Ja, framförallt måste man ju gå ut och konstatera att i Sverige så är det ju Sveriges rikes lag som gäller. Låter det så givet på något sätt, men det implementeras ju inte. Och sedan måste ju polisen, framförallt, skulle jag säga polisen, sätta in resurser mot det här klansamhället. Va?
eller det här multitribalistiska samhället där det är olika klaner då som tar över liksom och ja, någonstans så på ytan så är det ju liksom bara butiker och företag, va, som då styrs av de här människorna och frågan är ju vilken ände man ska börja i. Ska man få hota och liksom skrämma iväg företagare och ta över? Naturligtvis inte. Men hur ser man om så har skett liksom? Eller hur, alltså det precis och jag skulle säga att den oron finns även bland invandrarfamiljer som finns liksom, som hamnar däremellan, va? Just det. Och någonstans så, de här klanerna, det är så grundläggande för mänskligt beteende. För alla människor har ju någon gång under historien varit klansamhällen, va? Så att det är verkligen det mest grundläggande statsskick som finns. Liksom en väldigt primitiv sådan. Men när man är så många och man är så samstämmiga på något sätt och man har ambitioner. Så jag menar, det här är ju ändå de här klanerna som expanderar så. De är ju många och de har ambitioner, va? Och de har makt. Och frågan är ju liksom någonstans så vad är felet, va? Eller så. Och säger man någonting, men de här klanerna håller på att ta över. Då kan man ju få höra så här. Ja, det är väl bra att det kommer företagare till Sverige och startar företag. Ja. Så man rationaliserar det och lindar in det med liksom näringslivet och det vet en massa andra. Och så försöker man påpeka det att fast det har ju inte gått till på ett schysst sätt. Va? Man har jagat iväg människor och då säger man så här, ja, det där låter lite skeptiskt sådär, lite reaktionär propaganda liksom. Men jag ska vara helt ärlig, jag är väl så van vid klaner och liksom klansamhällen. Och på något sätt är det är som att det hela flyter på väldigt bra, va? Ja. För när det är så många klaner som utövar inflytande så vet de också vad de har varandra. De vet vad de har varandras gränser så. Och det svenska rättsväsendet, för det första är man ju rädd för att bli kallad rasister. Det är det första som händer. Ja. Polisen vet att de har ju fått instruktioner att de här grupperna rör vi inte för de är viktiga för partiet. Men samtidigt ska man så att säga bekämpa brottsligheten, va? Så du vet, det är liksom det är dubbla budskap, va? Men vad tror du att om det här bara får fortsätta utan att det blir någon förändring, det får bara expandera, var befinner sig Sverige om 10 år? Jag skulle säga att om de här klansamhällena fortsätter att expandera med ett utanförskap bakom sig då, eller framför sig för den delen, så börjar vi nog få enklaver. Och en enklav, det är alltså, för att uttrycka det enkelt, en stat inom en stat. För att vara lite lustig så behöver man i princip visa pass när man går in och ut då. Just det. Och de här enklaverna då, de har egna sociala koder, de har egna borgmästare, de har egen moralpolis i den bemärkelsen. Egna lagar egentligen. Och det finns också risker att människor på ett sätt tvingas liksom att acceptera de normerna och de lagarna istället för liksom Sveriges lag då, i den bemärkelsen. Och vad som kan hända, jag skulle säga så här, så länge det finns pengar att pumpa in i de här enklaverna och de här klansamhällena, det kan vara bidrag eller om det är andra subventioner, så kommer det flytta på, va? Ja. För människor har en sån enorm anpassningsförmåga, va? Man kan normalisera det mest bizarra som går att föreställa sig, va? Ja. Men om vi ändå säger om 10 år, om du får flytta på, folk har försökt normalisera och anpassa sig till det här, hur mår landet i stort? Ja, alltså då kan man ju säga att människor utanför den här lilla verkligheten då,
de kommer att ha accepterat att det finns separata enklaver som gör lite som de vill. Eller så. Och att där, om man går in till sådana områden, då är man turist. Men det värsta scenariot som jag kan tänka, det är väl att vi börjar få fler och fler Malmö då, så att säga. Just det. Och Malmö är ju inte längre en svensk stad i den bemärkelsen. Det är väldigt att kalla Sverige eller Malmö för en svensk stad, det är en väldigt abstrakt. Ja, det är en majoritet invandrare totalt. Det tog över för 3 år sedan, bara upp i 52%. Precis. Och jag menar, i sådana områden, när du har en så stor majoritet, va? Och det är också så här att det finns ju en variation också, för är det bara en klan så kan man ju liksom, då vet man ju, ja, det är den klanen och man vet vad man har dem. Men det är så många olika nationaliteter och så många olika klaner som i sin tur då har liksom ännu mer hierarkier och egna normer och regler. Då blir det väldigt svårt att komma åt det, för det blir för mycket. Så att vad vi får är nog havererade stadsdelar då som löper på med de här bidragen, och skulle bidragen inte längre betalas ut, då får vi alltså en samhällskollaps som då utbryter eller i våld. Vi får liksom egen milis och vi börjar få ett nytt forna Jugoslavien. Ja, och det är ju en ganska mörk bild som många pratar om, att det riskerar att bli inbördeskrig och allt annat. Och det är därför jag känner att det är viktigare än någonsin att svensken gemene, för vi är fortfarande nationellt i majoritet, vaknar upp och förstår den här agendan med Socialdemokraternas valboskap, som man kallar det för, att egentligen det som man övergav ju hela sin moral och etik, tycker jag. Ja, men precis, och jag försöker ju så mycket jag kan med att prata med människor, och vissa inbitna socialdemokrater, de tror inte sina öron, va? Det kan inte vara sant, säger de. Hur är det möjligt? Och jag försöker ju, va, och blir motarbetad. Jag blir kallad både det ena och det andra. Och det är lite sådär. Jag har upptäckt att det finns liksom en väldigt rasistisk komponent i vänsteretablissemangets kritik mot mig då. Framförallt då att jag har utländsk bakgrund och ett annorlunda namn då. Så man börjar tänka, vad är det här för någon kille som inte är vänster? Det kan vi inte acceptera. Så att jag har ju upptäckt en ny form av rasism då, den så kallade godhetsrasismen då. Just det, som även kan kallas för en godhetsreligion, som har svämmat över väldigt mycket. Ja, precis. Och de rasisterna, så att säga, de vänsterrasisterna, de är ganska kusliga, va? För de är väldigt, väldigt motiverade till att de ska göra bra saker då. Just det. Så att när jag säger att vi har liksom ett havererande utanförskap och vi behöver liksom nationella reformer för det, och man behöver liksom ställa krav och minska invandringen, och det tycker också många invandrare. Alltså, jag menar, det sunda förnuftet är ju störst bland invandrare, ska man komma ihåg. Och då den här nya folkrörelsen då. Men de tror inte på vad jag säger. Nej. Utan de säger att du vet, jag var på en förort någon gång för 30 år sedan. Det var jättebra. För där kunde jag köpa ajvar och pitabröd och orientaliska bönor. Du vet, det är liksom, det finns en väldigt ytlig aspekt av det hela. Så börjar man prata svenskfientlighet och personer som blir urinerade i munnen och säger att fast det där har vi alltid haft. Så att, det går liksom inte att diskutera med de här människorna. Nej, och det är väl det att de behöver snarare isolera sig än att försöka diskutera med dem, för att det blir bara en uppgivenhet. Nu börjar våran programtid ta slut, så jag tänkte om du skulle kunna få ge lite tips till vad tittarna och de som lyssnar på det här skulle kunna göra mera för att vi tillsammans skulle kunna kanske skapa en förändring. Finns det någonting som du känner att du skulle vilja förmedla? Ja, absolut. Och det är mycket man kan göra. Och en sak som man kan göra är att ifrågasätta när man hör märkliga saker på jobbet eller i olika sociala sammanhang. Man ska ju ifrågasätta liksom lugnt, och man ska ändå visa respekt. Va? För man ska komma ihåg att den här typen av föreställningar
om det här goda samhället då. Det har ju legat i länge, va? Och människor är dogmatiska och har svårt för förändringar som går emot deras sanningar, va? Men ifrågasätt lugnt och hänvisa till personer som går ut och ifrågasätter och liksom personer som har överlevt utanförskap som jag till exempel. Och peka på fakta blir man bemött med motstånd och liksom olika epitet och då tycker jag att då har man gjort sitt, va? Alltså för att någonstans så har man sårat de här människornas egon. Och det tar tid, va? För människor, de har sina föreställningar och det är också ett väldigt svenskt fenomen, va? Så att alltså förändringar tar ju tid, va? Men det är ändå viktigt, tror jag, att säga ifrån. Ja. Sen tänker jag också att våra politiker måste ta sitt ansvar. Att man liksom är så beroende av röstboskap och sånt där, det är ett litet pris att betala kontra det som kan komma att hända, nämligen inbördeskrig. Och då ska man komma ihåg att den svenska konformitetskulturen och den här konflikträdslan, den kommer att bli slutet för det här landet. För att de här klanerna, de är inte intresserade av att skriva arga brev. Nej. Utan de kommer att skaffa vapen och de kommer att, gör man inte som de säger så kommer de att straffa en hårt. För att den här självbevarelsedriften är mycket starkare hos de här människorna. Och sen får man ju se till att rösta rätt. Ja. Jag tycker absolut inte att man under några omständigheter kan rösta på Socialdemokraterna. Om man är frisk och vill Sverige som nation väl, och även om man vill invandrare väl, för man ska komma ihåg att det är invandrare som tar mest skada av de här negativa utvecklingarna. Så man ska se till att rösta rätt och man ska ifrågasätta, och sen tycker jag att man mer kan man ju egentligen inte göra. Man får bara hoppas att människor vaknar och ifrågasätter men våga diskutera, våga skicka in debattartiklar, jag menar, vi har ju bara ett Sverige och det är viktigt att man värnar om det, för att annars finns det ju risk att vi får ett forna Jugoslavien och då blir det en mycket, mycket stor tragedi av det hela. Jag menar, man ska komma ihåg att det dog 125 000 människor i forna Jugoslavien. Och de flesta var oskyldiga civila som avrättades vid sina dörrar och så. De som hade tur blev ju skjutna då, så att säga. Det är många som kanske tycker att det är lite att ta i, va? Men du vet, det finns flera rekvisit för ett potentiellt haveri, va? Det enda som krävs är väl att bidragen dras in och då tar det hus i helvete, så att säga. Det gör ju det, och vi vill ju inte tillbaka till det forna Jugoslavien och just skapa att vi måste lära av historien. Verkligen, så är det, helt klart. Petrit, jag är jätteglad att jag har fått samtala med dig och tack för att du ville besöka vår studio. Tack så mycket, tack. Och ni där hemma, jag tycker verkligen att uppgivenhet är en dålig känsla. Jag får mycket, som jag sa tidigare, mejl och sms från människor som säger att de är uppgivna och att det är ingen idé längre. Men det är ju också det som man kan säga att den här agendan vill, att folk ska ge upp så att de kan fortsätta styra. Vänd på den trenden, vad vinner du på uppgivenheten? Och vänd på den trenden att om du ändå är beredd att ge upp, vad har du förlorat på att faktiskt jacka upp lite och bli en i mängden. Och du är ju inte mer ensam än vad du gör. Det finns massor med grupperingar att sluta sig till. Så börja liksom nyfiket bredda din sfär och se vad du kan göra för att skapa en bättre framtid tillsammans med oss alla. Tack för att du har tittat. Exakt 24 är en läsarfinansierad nyhetssajt. Vårt material ses 1 miljon gånger i månaden. Men för att vi ska kunna fortsätta att publicera vårt material gratis, öppet för alla, behöver vi ditt stöd. Bli månadsprenumerant och var med när vi revolutionerar Mediesverige.